Hello! Och välkomna tillbaka. Jag tänkte ju att jag skulle ha filmat lite mer igår, men så märkte jag ju det att det var den här en patch 1.8. Så jag kunde inte spela in så mycket då, utan vi gör det idag istället. Och ja, det är så att jag har en quest här där man ska göra en crude machete och en hatchet, och den har jag precis blivit klar med. Så jag tänkte vi skulle lämna in den. Så vi gör det, och då knife instructions kan vi ta. Se om han ger oss någon mer quest, nej. Vad bra, för att då är vi nämligen klara med de flesta questerna här. Ska vi se. Den här knife instructions kan vi inte göra, eller använda riktigt än, utan det står weaponry 45, och jag tror jag har 40. I weaponry. A43. Så två skill levels kvar då. Om vi kollar på kartan så ska ni få se att ja, det finns några quester kvar här då. Men det där är för Bloodsport, alltså PvP då, i Fallen Earth. Det där är att man ska hitta massa böcker som finns över ja, överallt i det här området här. Och sen den där är ifall man ja, den, man kan få en t-shirt med sitt märke på då, sin klan, eller vad man ska säga då. Eller sin faction, för man väljer nämligen olika factions i det här spelet. Jag kan visa dig i och för sig factions. Här, det finns Enforcers, Lightbearers, Vistas, Shuta, Travelers och Tech. Och den här gilden jag är med i ska antingen vara jag tror det var Travelers eller Enforcers då. Eller ja, det står ju här i och för sig någonstans här för mig. Eller om de kanske ändrat det nu. Ja, ja, skitsamma. Den här questen här nere är att om man exempel vill vara Traveler så kan man få en t-shirt där man har ett så här Traveler-märket på. Men då måste man nämligen ha köpt någonting för, det, ja, för riktiga pengar. Och det har inte jag gjort. Eller ja, jag har ju köpt min hund för riktiga pengar, men ja, ja, det är en annan historia. Så jag tänkte att vi ska dra oss uppåt. För vi har nämligen fått de flesta questerna nu. Som jag har kvar är... oj. Nu ska vi se vart fan är... ja, de är här uppe i Kingman. Och den var också där uppe. Den var också där. Och den är ännu längre upp. Så jag tänkte att vi drar ditåt. I alla fall, lite vad den här patchen la in var... ja, den stora grejen var ju att det finns ett helt nytt område nu. En helt ny sektor. Där också har man... vad heter det? Höjt level capet från 50 till 55. Så det är väl den stora grejen. Sen, någonting som jag tyckte var... bra, skulle man kunna säga, eller ja, bättre i alla fall, det är att när man gör ammunition så gjorde man alltid 80 kulor då, men nu gör man istället 150 för lika mycket resources då, så att ammunitionen kommer bli billigare nu, och jag vet egentligen inte riktigt vad jag tycker om det, för att det var väl en av de här grejerna som när man använder snipers så kostar ju varje skott att avfyra, kostar ju faktiskt chips liksom. Så det tyckte jag var en bra grej, för att har man inte pengar då, om man säger, alltså i spelet, så kunde man ju välja att gå melee-vapen liksom, för det kostar ju ingenting förutom att reparera svärdet efter en stund då. Men annars så, ja, annars så kostade det ju ingenting att ha melee-vapen, men nu kostar det ju att ha ranged vapen då. Men det blir nog bra. Vad var det mer som uppdaterades? Ja, det var massor av grejer i alla fall. Det är mycket att läsa igenom. Så det är ju kul att de lägger ner så mycket energi på ett spel som de flesta inte ens vet existerar, för de har inte direkt gjort mycket till mycket liv om det här spelet. Man inte liksom skrevs mycket om det i
på internet och man har inte hört så mycket om det. Men ändå är det så pass faktiskt väldigt, väldigt bra MMO. Det är ju inte likt någonting annat. Oj, oj, oj. Det här kommer ta tid för mig att ta mig hela vägen upp dit. Vi får se hur långt jag hinner. Jag har gått och där, jag sprungit därifrån och dit nu. I och för sig då så har jag ju sprungit runt och lootat massa saker. Det kanske inte är det smartaste att göra om man ska springa längre sträcka på så kort tid som möjligt. Vi tar en genväg rakt över. Jo, och så har jag ju naturligtvis skaffat lite nya grejer. Padded helmet istället för min cowboyhatt. Requirement player level 2. Alltså, jag är ju level 11 nu, så att det kanske inte är så bra för min level då, men det är det bästa jag kunde ha gjort. Jag har inte så hög armor skill liksom. Armor craft skill alltså. Så jag tog en liten, jag spelade någon timme igår ändå då och farmade massa. Jag kanske har det på mig fortfarande. Nej, det har jag inte. Jag farmade i alla fall massa ragged wool och cotton och sånt där då för att göra lite, höja min armor rating skill, eller armor crafting skill. Så att den är med lite mer i alla fall i mitt level 41. Jag hade typ 30 förut. Så det är massor av recept här. Och sen har jag även fixat så jag har det här gunpowder receptet. Men jag har inte fixat rifle ammunitions receptet i ballistics än. Så jag kan inte göra ammunition än då till min sniper. Åh herregud, det här kommer ta tid. Vi kanske ska göra ett stopp i Oilville i och för sig. Kan vi göra. Det får vi nog ta och göra, tror jag. Finns ju quester att göra där också, liksom. Jo, jo, förresten. Och i varje stad så finns det ju så kallade AP quests. Action points quest. För att man vill ju ha så mycket AP som möjligt, naturligtvis. Och man får ju 2 för varje sån här orange streck. Och varje orange streck består av en hel cirkel av den gula strecket, man säger. Så varje gång det här har gått till varv så fylls en sån här på. Och då får man 2 AP. Men man får nämligen AP också genom att göra quester. Och samlar man på sig en massa AP-quester så är ju sin gubbe starkare än, ja, om man inte skulle fixa en massa AP-quests. I alla fall, och jag har gjort alla i Borneclaw och gjort alla i Embry Crossroad förutom att hitta böckerna. Det kommer jag lägga ner lite tid och energi på senare. Sen så finns det AP-quests där och där och där och i Clinton Farm och överallt. Så att det man kanske vill göra sen, det är ju att springa runt och göra, fixa dem. För att det är ju aldrig fel att ha så mycket AP som möjligt. Så jag kommer ja, göra sen också då. Kanske blir det off camera, men vi får se. Där hittar jag väldigt intressant grejs. Scrap alloy steel. Det finns ju sådana här material som är mer rare än annat. Och till exempel just glas och plast och alloy steel saker då, är ju inte någonting man hittar allt för ofta. Så det är alltid roligt när man får sånt. Annars får man köpa det genom AH och sånt där. Och då kan det bli dyrt. Nu ser ni. Här borta ser vi Oilville. Vad väldigt det var bilar där överallt. Hej Rocky. Han kämpar på. Vad är det här då? Oljekanna. Eller Jerry Can. Plockar vi upp.
Arriba, arriba! Mer bilar. Alltså just bilar då, de innehåller oftast sån här lite mer ovanliga grejer då. Scrap fasteners är väldigt bra, för det använder jag hela tiden när jag gör olika recept. Och de kostar ju naturligtvis pengar när jag köper dem från merchant då. Ja, och sen har jag förresten skaffat lite mer skills. Dreadnought 2. Det är ju att jag har lite mer armor, men går lite saktare, rider lite saktare och så, men det är ju bra när man ska veta att man ska gå och kriga rätt mycket, så kan man ju slänga på sig den istället för den jag använder nu. För den jag använder nu gör att jag gör mer skada med min sniper. Får lite mer dexterity och sånt där. Så det är ju bra när man bara håller på och gör det jag gör nu mer eller mindre då. Bara springer runt lite och härjar. Här du jävlar. Fan, han tog hur mycket som helst där. Han kanske var buggad förmodligen. När man tittar på dem. De använder verkligen dataskärmar som skal. Jag tänkte jag skulle fram och ta, för det ser att det är värt mycket grejer där framme. Fan. Han dödade min hunden jäveln. Jaha, fan också. Måste jag till en garage och få tillbaka honom. Får väl fixa dem. Jag behöver den ju. Han har ju för fan med 2000 ammunition som jag kommer behöva någon gång. Fan, han kan ju gå runt och döda Rocky för mig liksom. Vad fan. Nej, nu börjar det bli lite mycket. Snabba de här, så bara man backar lite så är det ingen större fara. Kommer nog behöva heala mig nu, tror jag. Heal. Jag ser inte vad det var något mer här bort också. En cykel eller någonting, eller vad är det där? Cykel, ja. Nej, men vad fan. Jag är överallt. Jag spånar pilen väldigt fort här. Plocka, plocka, plocka. Scrap lead, ja. Nej! Står han och slår på min häst nu också. Fan. Ja, titt vet du. Han har nästan förlorat hela livet. Repair. Ja, man kanske inte reparerar en häst, men healar honom i alla fall. Och nu har jag, måste jag skaffa mer. För att man behöver använda speciella grejer för att hela sin häst. Och jag använde precis den enda jag hade. Fan har hänt här? Det här området känner inte jag igen. Ja. Men jag tänkte så här att jag ska faktiskt dra iväg till jobbet nu. Så, eller alldeles strax i alla fall. Och vi avslutar här, gör vi. Så hörs och syns vi senare. Hej!